Hej. Vad heter du? Emil Svahn. Ja, vi ska ställa några frågor om vänskap. Hur tycker du en bra vän ska vara? Jag tycker att en bra vän är någon man kan liksom prata med. Eller man kan lita på. Tycker du man kan ha mer än en bästa vän? Nej, det tycker jag inte. Ja, om man har en bästa vän så är det liksom din bästa vän. Du kan ha fler vänner, men alltså din bästa vän är den du har mest tillit till och tror på. Okej. Vad tycker du är en dålig kompis? En dålig kompis är en kompis som bara låtsas vara liksom din vän. En som snackar skit med om dig liksom utan att... En som snackar skit om dig när du inte är där liksom. En som snackar skit om alla när de inte är i närheten för att känna liksom att de ska höra hemma med den de just är med. Har du själv varit med om det? Alltså du haft en sån dålig kompis? Nej, jag har inte varit. Okej. Tycker du det är rätt att dra en vit lögn för sin kompis för att inte såra den? Ja, det tycker jag. Inte om den är liksom hur stor som helst, men alltså kläder och sånt. Ja. Okay. Hur tycker du en bra vän ska vara? Schysst, pålitlig, bra. Ja. Hur tycker du man kan ha mer än en bästa vän? Ja, kan man väl. Har du det? Ja, tror jag väl. Hur ska man vara för att vara en bra kompis? Alltså hur ska du vara för att vara en bra kompis? Schysst, snäll. Ja. Ja. Hur tycker du en dålig kompis är? Nej, det är väl någon man inte kan lita på eller... Ja, någon som bara är med dig för att du har något eller sådär. Ja. Ja. Har du någon sån dålig kompis? Nej. Vi ska fråga dig lite frågor om vänskap. Mm. Hur tycker du en bra vän ska vara? En som man kan lita på. Ja. Och prata med. Ja. Och skratta med. Ja. Tycker du man kan ha mer än en bästa vän? Ja. Har du det? Ja, tror jag. Vad är en dålig kompis för dig? Någon som svikar en eller pratar skit om en eller inte alltså gör saker för en eller om man ja. Man måste ju vara med varandra. Har du haft såna kompisar? Tror jag inte.